Ja, jag disputerade i våras, i mars, på den här avhandlingen Ledarna i kören. Och den kommer sig då av att jag själv har sjungit i kör många, många år och varit körledare också i många olika typer av ensembler. Och har funderat kring vad som händer mellan körsångarna. Upplägget i innehållsförteckningen är ganska traditionellt, men jag har skrivit. Jag måste ha ett lite teoretiskt perspektiv, det har man hos oss. Och sedan så har jag då skrivit artiklar, vilket är ganska ovanligt på Musikhögskolan. Jag är den andra avhandlingen med som en sammanläggning. En sak som stod klart för mig, som jag har funderat länge på, det var när jag kom med i Malmö Kammarkör, en ganska avancerad kör. Och då ramlade rakt in en produktion, så att efter en repetition tror jag vi hade en konsert med bland annat det här verket som är ett litet utsnitt av ett reger, en regermotett som är ganska snårig. Och när jag försökte öva hemma så fixade jag inte alls det. Jag satte igång en startton och sen så hamnade jag helt annat. Men när jag stod i kören så funkade det. För då fick jag så mycket knuffar från körgrannarna. Och sen ett par andra sådana situationer också. Jag var också ledare och repetitör för Malmö Symfoniorkesters kör under många år. Och under konserterna så stod jag då in när det kom en gästdirigent och sjöng i kören. Och då kunde jag styra basstämman ganska mycket genom att lägga på lite extra klang och dra på lite grann. Och en annan kör som jag själv ledde, Helsingborgs kammarkör, där ville körsångarna gärna stå blandade för att få jobba mellan körstämmorna och inte vara bundna liksom vid varandra i samma stämma. Så de tre erfarenheterna var egentligen det som var mitt upplägg till avhandlingen. Och det var då att syftet att undersöka den här förekomsten av musikaliska ledare. Och då har jag gjort fyra artiklar. Den första är en intervjustudie med körledare och den andra är en metodartikel om den här inspelningsidén att använda ganska vanlig software. Tredje påvisar då den här förekomsten av ledare och sen den fjärde artikeln är en intervju med körsångare. Och då i fjärde artikeln så har jag då använt en del inspelningar som de får återkoppla till med stimulated recall. Och körsång i Sverige har ju länge varit en ganska stor exportartikel och vi har varit väldigt framgångsrika i körsång och svenska körer har ofta vunnit tävlingar och man har varit berömd eller välkänd i Sverige för att vi har så fint sound. Och vad är då detta sound? Det finns en del studier, bland annat Lennart Remus har gjort en studie på som heter The Swedish Choral Miracle. Även en amerikan, Sparks, har gjort en avhandling som heter The Swedish Choral Miracle. Och i den så plockar Remus framförallt sex olika parametrar som är typiska. Och om man kokar ner dem så är det egentligen precisionen. Att sjunga dels tight i intonationsmässigt men också rytmiskt och i artikulation. Alltså samtidigheten är det essentiella. Och hur sjunger man då samtidigt i kör? Det finns sådana här underbara citat som Linsander har sagt till exempel. Varje körledare och korist med någon erfarenhet har upplevt den hisnande känslan när plötsligt allting stämmer. När alla i kören från högsta sopran till lägsta bas, inklusive dirigenten, vill och uttrycker exakt samma sak. Och publiken, församlingen, andlöst tar emot musiken. När 20-30 personer under intensiv koncentration riktar sin psykiska energi åt samma håll. Ja, då upphör man som korist att vara individ och man flyter in i körkroppen. Det finns naturligtvis många olika aspekter på vad som händer i en kör. Det har gjorts en hel del studier om det sociologiska fältet, alltså samvaron i kören, varför man sjunger i kör. Men det har gjorts oerhört lite om just ledarskapet mellan körsångarna. Jag går igenom då tidigare forskning kring vokala samarbeten mellan sångare. Det finns något skrivet om körforskning om kommunikation mellan sångare, andra typer av ensembler och kommunikation och så socialt samarbete i grupp och icke-verbal kommunikation som ju man också kan prata om i det här sammanhanget. Kommunikation även på neurologisk nivå som har kommit upp en del de senaste åren, vilket är väldigt intressant. Lite tankeöverföring där. Och forskning kring röst och körklang och också akustik och rummets och köruppställningens betydelse.
Alla de här påverkar naturligtvis körsångar. Det finns så många olika aspekter. Det är därför som det är viktigt, tycker jag, att försöka verkligen mjölka ut det som bara händer mellan körsångarna. De teoretiska utgångspunkterna då har jag grundat i Wengers Communities of Practice, som består av tre olika huvudgrupper, kan man säga. Tre olika fält som heter Joint Enterprise, Mutual Engagement och Shared Repertoire, som då i körsammanhangen handlar dels om den egentligen sociala gemenskapen är en sak. Den musikaliska ambitionen och det gemensamma åtagandet, the mutual engagement, och sedan share repertoire, där man inte ska förstå det som att man har samma körrepertoar, utan det är mera repertoaren av handlingar och traditioner i kören. Hur man gör sina uppsjungningsövningar, hur man har festerna och sådär. Också vilken typ av kör det är. Om det är en gospelkör så har den sin repertoar. Den första artikeln som då bygger på svenska körledares erfarenheter av samarbete mellan sångarna i körstämman. Jag har lite citat som är trevliga där. Jag ställde frågan om hur körledare trodde att man lärde med hjälp av varandra, och då svarar alla de här 26 körledarna av olika ålder och olika arbetsförhållanden och så, men alla med stora erfarenheter. Alla svarar då att det finns ledare i körstämmorna. Det visste ju jag, men då var det de som sa det. Så var det rätt praktiskt. Det här handlar också om den traditionen som vi har, alltså i västerländsk tradition, att sjunga med ambitionen att sjunga så unisont som möjligt i körstämmorna. Att en kör ska låta i princip som fyra röster. Det är det körideal som vi pratar om. Sen finns det ju andra körtraditioner också som har kommit senare. Men i resultaten så kunde man skönja då två huvudtyper av ledare som de här körledarna pratade om. Dels musikanterna som ledde musikantiskt eller ledde det musikaliska förloppet, men också de som kunde med sin klang forma andra körledare eller körsångare. Anders säger så här: det utspelar sig ett ganska subtilt socialt spel i en körstämma där det träder fram medvetet eller outtalat en slags körledare, alltså stämledare i varje stämma. Kan vara den som har den bästa rösten, som är mest frimodig. Kan också vara den som läser noter bäst och är snabbast att leverera bäst resultat. Och så kommer det en del olika sådana citat. Jag vill hellre komma in på och visa upp lite grann av inspelningen. Så jag hoppar lite grann här snabbt. Det finns olika uppfattningar om vem som fungerar som ledare. Det är ju väldigt intressant så småningom sedan i diskussionen att fundera på om man då har konstaterat en ledare i körstämman. Vad gör man då med den sångaren? De som pratar om klangspridarna menar också att en körröst kan prägla hela, alltså en sopranstämledare, körledare i stämman, sopran, kan prägla hela sopranstämman så att de får samma typ av klangkropp. Jag hade ambitionen att forska lite mer på just klangen och hur den kan sprida sig, men det är lite komplicerat, för då måste man gå in och göra lite mer exakta mätningar för att kunna påstå någonting där. Jag gjorde en pilot som blev ganska intressant. Andra artikeln, det handlar om min metod att spela in. Jag satte såna här små headset på sångarna och spelade in dem på olika kanaler. Så gjorde jag i den här metodartikeln tre olika studier. Den första var egentligen tänkt som en pilot där jag hade två sånglärare, två kollegor. Jag jobbar dagligdags på Spyken som lektor i musik. Och jag gjorde en inspelning med två körsångare och de fick ut i vår hage att sjunga. Och den kan sjungas på lite olika traditionssätt i starten, till exempel så här. Och de fick inga instruktioner om hur de skulle sjunga, så att de tvingades att mer eller mindre ta egna initiativ. Och då upptäckte jag att det gick att mäta och se och få en analys i en graf. Så här såg den starten ut, och det kan man se till exempel lite gliss här och där och så. Detta är gjort med Pro Tools och Melodyne. Sen detta gjorde jag under min tid i Örebro där jag listade, och då tyckte man att detta programmet var så dyrt, så att då körde jag sedan i Cubase som är ett ännu vanligare och billigare program som har samma funktion integrerad.
En annan studie som blev intressant i det här metodavsnittet var att spela in ett parti ganska nya körsångare. Det var på gymnasiet, en klass som jag inte själv hade. De skulle sjunga Otto Olssons advent. Så det var, och detta började de med redan i september. Då hade de, några av dem hade sjungit i kör högst en månad kanske. Var väldigt oerfarna sångare. Och just detta partiet blev intressant ur Otto Olssons advent. Ett imitationsparti där stämmorna tar insatser efter varandra. Nu var detta ett tillfälle när det var en lärarstudent som hade klassen. Som en lärarstudent som alltså uppenbarligen inte uppfattade vad som hände riktigt. För det hände lite roliga saker. Jag upptäckte ju förresten att för att kunna göra de här inspelningarna som kunde säga någonting så var det ju nödvändigt att det var precis samma förutsättningar. Så jag kunde inte tyvärr spela in från vecka till vecka för att plötsligt så var någon borta eller satt någon annanstans. Så att det gällde att jag fick under samma körlektion flera tagningar som jag sedan kunde jämföra med varandra. Det som hände här i tenorstämman ser ut på detta viset. Alltså, Cubase läser av. Nu har jag fejkat denna och själv konstruerat den. Men man får en klaviatur till vänster som säger tonhöjden. Och sen har jag skrivit in med bokstäver då exakta. Men programmet mäter den här lilla kurvan. Och sen så sätter programmet själv boxar där den anser att tonen är. Och meningen med det programmet är att man ska kunna justera felsjungningar. Så att de här boxarna kan man flytta dels tidsmässigt men också upp och ner. Så att man kan rätta till felsjungningar. Och det är som sagt syftet med programmet. Så här lät en inspelning. Ni måste förstå att detta andra gången. Inspelning två, då har de haft en genomsjungning med det. Andra gången som de får det så låter det så här. Nu hoppade jag till tredje inspelningen och då var det en tenor som fick fnatt och skrek tent för att han fattade att den inte stämde. Och så här såg det ut i grafen. Och då hade det redan hunnit bli några konstigheter där sisset ska inte finnas där. Och så småningom så utvecklade det sig så att den här lilla figuren visar sig hos en sångare. Som inte alls stämmer med notbilden om ni kan läsa av det. Och då var det för att en av sångarna snappade upp vad sopranerna gjorde och härmade det. Och sen spred sig det felet vidare. För varje omtagning så sjönk fler och fler som den här tenoren som hade lärt sig felet. Så att felet spred sig i tenorstämman. Då hade jag konstaterat en ledare. Tyvärr en negativ ledare, men dock en ledare. Den tredje artikeln utvecklar sedan den här tekniken att spela in. Så här ser det ut till exempel ute i vår hage i början när alla sjunger. Det ser ut som en kanottävling uppifrån ungefär. Och om man lyssnar på det här så... Det jag kan göra sedan det är då att gå in och justera jag kan stänga av och muta kanaler så jag lyssnar bara på en eller ett par. Om ni tittar till vänster så stänger jag kanaler. Och sen kan jag då göra få en utskrift av graferna och titta på dem och jämföra. Här är en kille som sjunger rätt hela tiden. Där är en liten ring där han andas. Annars är det exakt rätt hela vägen. Här är en annan kille som inte sjunger helt rätt hela tiden. Jo, förlåt. Det är han som sjunger rätt.
som ni märker så är det inget stör, man hör inte de andra stämmorna, utan man får faktiskt varje stämma ganska klart. Här är en kille som sjunger fel i starten. Han plockar upp meloditonen. Sopranerna börjar på F och ass. Jag tror vi hoppar över och lyssnar på det, för jag vill komma fram till och visa hur de ser ut tillsammans sedan. Här är ytterligare en kille som sjunger fel. Men om jag sedan jämför de här, och då måste jag tyvärr kopiera och klistra ihop dem rent mekaniskt eller manuellt, då kan jag säga att röst nummer tre som sjöng rätt hela tiden, han ligger faktiskt också lite före och påverkar de andra så att de svänger in och rättar in sig. Jag gjorde också några inspelningar där ambitionen var att jag skulle göra en inspelning för att jämföra klang. Jag spelade in i en avancerad kyrkokör i Malmö. Då hade jag faktiskt mickar på alla drygt 20 sångarna. Och så ville jag testa vad som hände, verkligen som en pilot, om de hörde varandra och om de inte hörde varandra. Och det billigaste, enklaste sättet var att sätta proppar i öronen på sångarna, vilket är ganska obehagligt att sjunga med. Men då fick de en ny not som de aldrig hade sett för. Och så sjöng de igenom när de fick ton. Och sen så proppar jag öronen. Och så viftade det egentligen igenom det stycket. En liten, bara en kort fas. Med proppar i öronen. Så fick de ta ut dem och sjunga den en gång till. Och så i med proppan igen. Det blev naturligtvis starkare när de kunde sjunga utan proppar i öronen. Eftersom det är lite påfrestande. Men det konstiga var att de första och tredje gången som de sjöng. Då stod de helt rent i ton. De startade och slutade. Men när de hörde varandra så sjönk hela kören nästan ett halvt tonsteg. Och då kunde jag gå in och titta och säga att det var faktiskt en av sopranerna. I vänster har jag nu dragit bara förstärkt tonhöjden. Och då kan man se att de här sopranerna, i synnerhet sexan, ligger ganska långt under den tänkta tonhöjden för den lilla slutfrasen. Det smittade över också, för hon satt då ganska nära mitten, satt ganska nära tenorerna. Så även tenorerna plockade upp det här och låg i underkant. Och detta var ju slutfallet på hela den här lilla sekvensen. Och då hade de hunnit dala liksom en halv ton. Vi kan också se vilket stort vibrato den första tenoren där har. En annan sak som också var egentligen en pilot som skulle vara för den här Stimulated Recall-undersökningen där jag ville återkoppla till körsångar. Jag ville först prata med körledarna, så inspelningar, och sen ville jag komma tillbaka till körsångarna. Då spelade jag in en annan kyrkokör, också en duktig sådan. Och där blev det ett tillfälle när dirigenten tog om en start om igen. Då var det på det här lilla stycket av Goretzky. Och sedan i samtalen efteråt, så, eller i min analys, så kunde jag säga att det var en sångare som hela tiden faktiskt låg först. Den andra sångaren hade sin insats något tidigare hela gången, varje gång. Den nedersta var också en som började lite tidigt, men som ni ser så var det ett gliss upp så att tonen kom egentligen inte på plats. Och samma med den näst nedersta. Det lustiga var att den här sångaren, som då uppenbarligen låg tidigt i attackerna, uppfattades av kollegorna i tenorstämman som en ledare. Men han själv nekade till det. Han sa nej, jag är absolut inte den som ligger först. Så det var lite intressant, i synnerhet i Stimulated Recall-avsnitten. Den fjärde artikeln är just de här återkopplingarna då till körsångarna. Och det tycker jag är intressant också hur körsångare själv uppfattar sig eller grannarna som körledare. Och då visade sig att en del kan, tycker att de är följare, men de kan också reflektera över att jag kanske träder fram eller steppar upp som ledare om det är någon som saknas. Det var också en följdfråga som jag gav till körledarna. Om de då erkänner att det finns ledare i körstämmorna, vad händer då när den ledaren är borta? Det kan totalt kollapsa. Det händer ibland ju att man alla litar på den här säkra sopranen eller basen eller vem det nu är.
Men det som körledarna säger är att oftast så träder det fram någon annan som tar den rollen. Det betyder att då är det ju fler som har kapacitet men som ligger lite lågt och inte satsar fullt. En möjlighet är ju naturligtvis då att sprida körsångarna så de inte står i sin stämma, sin grupp, för att tvinga fram att alla står på egna ben och tar egna initiativ. Men det är intressant att reflektera över. Jag var med i en liten intressant grupp här på Pufendorf-institutet där vi gjorde några workshops med dels en damkör, dels operaimprovisatörerna och dels med en professionell vokalgrupp. Och sen så gjorde jag återkopplingar med ett par av dem i de här stimulated call-samtalen. Och den här vokalgruppen som då sjunger med in-ear, alltså sån här hörselsnäcka, där de hör en återkoppling från mixen, de sjunger alltid i mikrofon. Där diskuterade vi om de har möjlighet att i den gemensamma mixen fokusera på någon röst som de vill lyssna mer på. Alltså att lyssna ut en ledare i den gemensamma mixen. Och det menar de att det går. Alltså de kan känna igen varandras klang så att de kan göra det. Mina slutsatser. Körsångarna är mycket medvetna om att det finns informella musikaliska ledare. Ibland så finns det ju utsedda stämledare, men det är väldigt ovanligt. Inte alls som i symfonivärlden där man har konsertmästare. Somliga ser sig själva som stämledare och andra tänker att de kan nog ta den rollen om det skulle behövas. Och de ser att andra är säkra och pålitliga att ty sig till. Så att jämfört med den här wengerska teoribilden så kan man ju säga då att mutual engagement, framförallt de sociala delarna av kördiskursen, joint enterprise, det musikaliska engagemanget och shared repertoire, den stil eller genre eller de traditioner som man jobbar med. Och det var rätt praktiskt för mig, jag hade en annan modell också, men rätt praktiskt att just titta på vad körsångarna körsångarna kan ju massa saker i sig själv och har ju ambitionen att sjunga rätt, men de påverkas av en massa olika faktorer, rummet och akustik och allt så vidare. Så att det är intressant då att veta att det finns körledare eller sångliga ledare i körstämmorna. Sen är det den stora frågan, vad gör man med dem? Var ska man placera dem? Och spelar någon roll om de är utsedda eller uttalade som ledare? Jag tror att det är viktigt att man pratar om det. Så man funderar i respektive kör vad man vill göra med. Men att veta om det tror jag kan vara bra. Både för körledare och körsångare. Hoppas. Tack, Sverker. Mycket, mycket spännande för att säga det på svenska. Nej, men jättekul. Sverker måste gå innan vi går igång för eftermiddagspasset. Så att vi sträcker ut någon minut. Är det någon som har någon fråga så kan vi ta det nu, men Sverker finns här. Ni ser mig här ute sen också. Ja, jag ser att du har en fråga. Tar du mikrofon? Jag är bara nyfiken på hur du separerade de olika 21 eller 20 olika i en gruppsituation, rent tekniskt. Jag hade ett ljudkort som jag då hade slavar under, så jag hade 8 plus 8 plus 8 linjer. Så jag hade 24 kanaler som jag kunde spela in på och 24 headset. Ändå ingen spillover från andra kanaler? Nej, om ni tänk på det som du hörde. Det var ju i körsituationen de rösterna som jag spelade upp. De sjöng, den rösten var tillsammans med hela gruppen som sjöng. Som var ganska clean. Eller helt clean. Så att jag hade riktade headset. Mickarna är alltså, går riktade rakt mot munnen. Okej. Okay. Vi tackar för detta. Jättespännande. Ja. En synpunkt.
En synpunkt, jag undrar bara hur du, om du kollade hur påverkan på att faktiskt ha en mic riktad mot munnen påverkar själva sjunget, själva sångandet. Ja, ja, alltså det, man vänjer sig förvånansvärt fort faktiskt, och det var även intressant. Det var en liten episod, alltså de sångare som, det fanns naturligtvis vissa sångare, några sångare i synnerhet i kyrkorna som inte ville bli inspelade, och då kunde jag inte använda den stämman, resultaten för det. Men framförallt de här killarna, det var också sopraner som jag spelade i den på gymnasiet, de blev helt, de var liksom struntade fullständigt i det. Så att en intressant sak var också att mellan de här inspelningarna så satt de och snackade skit med varandra. Och det var ett tillfälle, just den här imitationsgrejen, där det var en som sjöng rätt hela tiden, om ni kommer ihåg, Otto Olsson. Den killen som sjöng rätt hela tiden, han satt i pauserna och övade själv och satt och hummade och testade, medan de andra satt och smsade eller pratade skit med varandra. Så att han satt och övade, och det kunde jag höra för att jag spelade in. Jag stängde inte av inspelningen, utan den gick hela lektionen för att jag inte skulle missa någonting. Och det är också ett intressant material som jag har, alltså alla pauserna. Jag tänkte på Heinrich Bölls Dr. Murkes samlade tystnad. Om ni kommer ihåg den, han som jobbade på radio och klippte bort alla hummanden och tankepauser. Så klippte han ihop det ett långt band av bara koncentration. Liksom. Fantastiskt. Ja, det ser man, övning ger färdighet.